Erika håller på att fixa med sin mikrofon. Hej allihopa! Eller ska jag säga hej igen? Det är andra gången som jag har äran att stå på scenen här idag och prata om saker och ting som är mig varmt om hjärtat. Jag heter Ann-Marie Alverås-Lovén, kallas för Ammi. Jag är chef över det svenska Computer Emergency Response-teamet. Det är ett väldigt roligt arbete. Jag står här tillsammans med Erika. Som jobbar som incidenthanterare på CERT-SC sedan många år. Sen har vi även en supportklubb här nere på andra raden, 5 stycken från CERT-SC. Yay! Så om ni har väldigt svåra frågor som Erika och jag inte kan svara på, så tänker vi väldigt snabbt studsa dem till andra raden på vänster sida här. Det blir bra. Eller här. De var inte medvetna om att de skulle bli inkluderade i presentationen förrän just nu, så kan jag säga. Då så. Erika och jag, vi ska prata lite grann om hur roligt vi tycker att det är med loggar. Men innan vi gör det så är det så att jag ska berätta för er lite snabbt om MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, vilket är den myndigheten som vi hör till. Det är ju så att MSB gärna vill att vi ska sprida informationen om myndigheten, inte bara om CERT-SC. Och då är det så här att MSB har som vision att vi ska ha ett säkrare samhälle i en föränderlig värld. Det är en väldigt, väldigt bra vision, det är en väldigt bra sätt att jobba, ett väldigt bra mål att jobba mot. För att nå ett säkrare samhälle i vår föränderliga värld så ska man jobba då i olika faser. Vi ska jobba förebyggande, det är jättebra, så att vi vet vad vi ska göra om någonting händer. Vi ska jobba förberedande, för vi vet att förr eller senare så händer det här. Vi kan förbereda oss till tänderna, men stormar som Gudrun eller vad det nu kan vara för något, de kommer att komma ändå. Vi behöver jobba med hur vi ska hantera saker och ting som händer, incidenter, kriser och så vidare. Och vi behöver lära oss av saker och ting när det händer. Och man kan titta på, om man tittar på CERT-SC då, den organisationen eller den delen av organisationen som Erika och jag kommer ifrån, så jobbar vi väldigt mycket med hanterande fasen. Vi jobbar med att hjälpa till och hantera olika typer av IT-incidenter, kriser. Vi är bollplank, vi är mentorer, vi är väldigt ställda på så här, undrar vad det här är för något, stora frågetecken ibland, men då hugger vi tag i det och sen så jobbar vi med det. CERT-SC kan man väl kanske summera är en väldigt, väldigt teknisk del av Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. En operativ och en väldigt teknisk del. Det är här vi sitter med de här fantastiska frågorna om vad man kan göra med olika sårbarheter och vad man faktiskt kan hitta på för bus med olika sårbarheter. Fast det får vi kanske inte göra. Man får kanske inte busa med sådana saker. Det Erika och jag ska prata om nu då, det är det här med loggning. Och det är så här, CERT-SC gillar loggar. Och det finns vissa loggar som vi gillar mer än vad vi gillar andra loggar, helt klart. Men vi gillar loggar. Och innan vi går in på det då, så är det väldigt, väldigt många frågor och vi har inte jättemycket tid. Så vi tänker fokusera på vad är det som är viktigt för oss när vi assisterar er i att utreda olika typer av incidenter. För det hoppas att vi får göra väldigt många gånger. Det blir fel. Vi vill ju inte att ni ska utsättas för incidenter. Men om ni nu har ett behov av att få assistans med dem så vill ni att ni vänder oss till oss. Så vi ska prata om vad är det som är viktigt för oss när ni behöver hjälp från vår sida. Då. Och när jag då rent personligen tittar på det här med loggar så ser jag loggar från ett väldigt tekniskt perspektiv. Vi kan skapa loggar därför att vi vill på något sätt ha kontroll över vår driftsituation. Vi vill veta om det händer driftkritiska saker, system som kraschar, loggar som slutar att funka kanske, inte vet jag. När vi utreder olika typer av drifthändelser, mänskligt gjorda eller inte. Om vi ska följa upp SLA-er, överenskommelser och sådana saker, är det också bra att veta saker och ting om våra system. Det kan vara helt okej att veta vilka system som kommunicerar med varandra och vilka som ska kommunicera med varandra, speciellt när de slutar att kommunicera med varandra. Det vill säga i felsökningssituationer så behöver vi ha de här tekniska loggarna. Men CERT-SC jobbar med säkerhet, IT-säkerhet. Och vanligtvis så finns det en bad guy eller en bad girl någonstans i bakgrunden om CERT-SC blir involverade. Så vi jobbar väldigt mycket med då de säkerhetsrelaterade loggningen. Vi vill titta på det som händer som inte tänkt att det ska hända. Inte på de vanliga driftgrejerna. Vi kikar på saker och ting som är relaterade till intrång. Vi tittar på överskridande av befogenheter. Det kan ju vara så att någon kommer in på er dator och sen eskalerar de sina rättigheter. Det är väldigt intressant för oss att se om vi kan få loggning på sådana saker. Och uppföljning och avvikelseanalys är väl också väldigt bra att man har säkerhetsloggar för. Ett litet tips. Jag har under många år sett att på Rikspolisstyrelsens driftgrupp för nätverk och brandväggar. Och det jag har lärt mig av det arbete som jag har gjort där som chef över den avdelningen under många år, det är att det är bra att tänka efter innan. Det är väldigt lätt att slå igång loggning på allt
Och så drunknar man i detta. Det är så fruktansvärt mycket ettor och nollor. Så det, mitt råd här innan vi går in på CertSC-bitarna, det är att tänka efter innan. Vad ska vi ha loggarna till? Vad är det som ni ska ha loggarna till? Loggar vi rätt saker ifrån rätt ställen? Behöver vi verkligen ha loggar ifrån varenda router som existerar på hela nätverket? Ja, det kan vara så att vi behöver ha det, men det kan också vara så att vi inte behöver ha det. Hittar vi sakerna i loggarna? Blir det så stora datamängder så att vi faktiskt inte klarar av att hantera de här? Hittar vi rätt saker i loggarna? Ibland så har man väl känslan som att man vadar runt i någon slags tsunami, ett eller noll eller någonting, när man letar efter något specifikt i loggar och tar väldigt lång tid att ta fram det. Kan vi lita på de här loggarna? Har vi rätt tidsstämplar i loggarna? Är de synkroniserade, precis som Lars sa? Det är lite svårt att söka efter händelser i loggar ifall vi driftar i tid mycket. Kan vi lita på loggarna, som sagt? Har vi någon som håller koll på loggarna? Alla som jobbar i en IT-driftsituation vet att ja, vi borde kolla loggarna oftare, men det kanske inte är världens mest utmanande och roliga arbete. Och det finns ju en tendens att om man har ett arbete som kanske inte är det roligaste man har här i världen, då tar man det roliga först. Eller är det bara jag? Ja. Vi behöver också hålla koll på vem som faktiskt har tillgång till de här loggarna. För det kan ju vara så att en bad guy eller en bad girl sitter även på insidan av vår organisation. Och jag hörde någon gång för många år sedan, så hörde jag en sån där uppskattning om att om man har en stor organisation så är det en person på 500 som jobbar på den organisationen som faktiskt inte har samma agenda som organisationen har som sådan. Så det kan ju vara bra att veta vem som har tillgång till loggarna, och framförallt vem som har tillgång till att göra förändringar i loggar. Och sista frågan där, eller här, sista punkten här, är om ni behöver polisanmäla en incident. Och det tycker jag definitivt att ni ska göra om det är så att ni har en antagonist i bakgrunden här, någon som försöker attackera eller göra något bus. Kan ni använda de här loggarna för underlag till brottsutredningar? Kan ni lita på dem? Vet ni vad ni har för något? Vet ni hur ni hittar det? För det är så att om polisen ska utreda de här sakerna, om ni ska få den assistansen, så behöver de ha något underlag. Annars har de ingenstans att börja. Det har hänt någonting på mitt nätverk. Kul, vad är det som har hänt? Ja, vi har inte riktigt koll på det. Ett bra tips här är att innan saker och ting händer, testa att ni faktiskt kan läsa era loggar och att ni kan hitta den informationen som ni förväntar er att hitta i loggarna. Det är väldigt vanligt att om man jobbar med drift, att man testar sina backup-rutiner. Man testar att man kan läsa tillbaks vad det nu är för något som man backar upp och så vidare. Hur många av er är det som någonsin har testat om ni kan hitta det ni vill i loggarna? Det är några stycken. Yay. Det borde vara fler. Fast alla kanske inte jobbar med logganalys i och för sig då. Så om vi tittar lite grann då på i de situationer där ni skulle kunna tänkas vända er till CertSC. Och få lite assistans och lite råd och allting sånt. Då. Så då är det väl lite grann så här att jag har ritat upp några olika scenarion där vi skulle kunna tänka oss att ni vänder er till oss. Och det första scenariot heter DDoS-attack, överbelastningsattack. Det har vi sett väldigt mycket av och till i vårt samhälle. Så om vi har en organisation som utsätts för en stor DDoS-attack, man vet inte riktigt om man ska ta vägen, man har ett litet kontaktkort ifrån CertSC, det här 08-numret, vi slår en pling och ser om vi kan få assistans någonstans. Så de slår en pling till oss och så säger de: hej, vi behöver hjälp med det här. Vad säger CertSC då? Vad behöver vi på CertSC för att kunna hjälpa den här organisationen? Loggar behöver vi. Och de typerna av loggar som vi behöver när det gäller DDoS, det beror lite grann på vad det är för DDoS-attack. Vi kan behöva titta på brandvägsloggar, routerloggar, på externa routrar som sitter utanför brandväggarna. Är det en DNS-attack så kan vi även behöva titta på DNS-servernas loggar. Och även om det är mot webben så kan vi titta på webbloggar. Och generellt så kan man väl säga att när det är mot, liksom utifrån mot miljön, så är det den, ja, så behöver man ha liksom loggningen ganska långt ut i miljön. Sen en sak som vi rekommenderar också från CertSC, det är att man spelar in trafiken. Det kräver ganska mycket diskutrymme, men man kan spela in ganska korta sekvenser just för att få se vad som händer och få en större samlad bild över attacken. Och då kan man även se om det till exempel pågår andra intrångsförsök som kanske döljs av den här DDoS-attacken som man i första anblicken ser. Och om man då kontaktar CertSC, vad får man för återkoppling när vi har tittat på de här loggarna då?
Ja, då kan man till exempel få information om vilka IP-adresser det är som har attackerat miljön, om de är spoofade, om de ingår i något botnet. Vi kan även se varifrån trafiken kommer, om det är spritt över hela jorden eller om det är från Sverige eller om det är från ett specifikt geografiskt område. Och det kan man, om det till exempel kommer mycket trafik från Ukraina, så kan man mitigera den här attacken genom att kanske filtrera bort den trafiken tillfället. Yep. Så med de loggarna som ni hjälper, som ni har, så kan vi hjälpa er att analysera de här sakerna. Men det är inte så att CRS riktigt stoppar den här DDoS-attacken, eller hur? Så vad behöver ni göra mer då? När ni har fått hjälp av CRS och se vad det är som pågår och DDoS-attacken pågår fortfarande, vad behöver ni göra sen då? Ja, då behöver ni ha kontakt med er ISP och er tjänsteleverantör så att ni får hjälp att filtrera bort den här trafiken, eller hur? Mm. CRS har tyvärr inte, som det ser ut idag, möjlighet att gå in och filtrera alla era grejer. Det kanske är tur det, vi ska inte ha ett övervakningssamhälle. Så. Men den informationen som ni får från CRS, så kan ni få rätt så bra hjälp för att mitigera de här attackerna. Mm. Och som vi har hört tidigare idag också, så är det bra att man är förberedd innan. Att man har en god kontakt med sin ISP och tjänsteleverantör. Så att om det smäller så kan man, då vet man exakt vilka man ska kontakta. Precis. Och där kan man även också få ut loggar från både ISP och tjänsteleverantör. Exakt. Mm. Verklighet nummer två. Det här har ni aldrig blivit utsatta för någon gång. Är det någon här som har fått ett phishing-mail någon gång? Det har väl hänt, va? Sådär. Okej, här har vi en organisation där en medarbetare får ett e-mail med en länk som han, hon, den, det råkar klicka på. Det var inte riktigt meningen man gjorde det utan att tänka, så det var säkert en söt bild på en katt eller någonting sånt där. Någonting händer, men man har inte riktigt koll på vad. Och IT-avdelningen här vet att ja, det har hänt någonting. Vi ser det är någonting som är konstigt. De kontaktar oss för att få råd och assistens. Vad behöver vi ha på CRS den här gången? Loggar. Surprise. Och det vi behöver just när det gäller phishing case, det är brandvägsloggar, proxyloggar och logg från mailservrar. Det vi dessutom behöver i det här fallet, det är själva mailet, phishing-mailet också, så vi kan analysera var det kommer ifrån, om det finns någon skadlig kod, vad det är för skadlig kod och vad den skadliga koden gör. Och det är den outputen eller återkopplingen som ni får från oss också, just att man kan berätta hur kom det in och vad är det för skadlig kod, vad den har gjort. Det är ju inte helt ovanligt idag att det faktiskt hamnar ett och annat phishing-mail i mailskörden. Det hamnar där bland allt spam. Och det är väl inte ovanligt heller att folk faktiskt klickar på de där länkarna utan att tänka sig för. Ibland så ser det jättebra ut, eller hur? Ibland så får man ju säga, åh, du har vunnit en iPad. Och sen så tänker man så, åh, vad kul, jag har vunnit en iPad. Och sen så tänker man det där efteråt, har jag deltagit i en tävling? Hmm. Så att det här är ju faktiskt en situation som förekommer riktigt ofta idag. Vissa organisationer har ju oturen att man har medarbetare som har klickat på någonting och helt plötsligt så har man liksom världens spam-situation att hantera inom den egna organisationen. Det finns det exempel på. Nästa verklighet här och som jag tänkte prata lite grann om, jag pratar och Erika står för fakta, det är att någonstans på en abuse-mailadress till er domän hos oss.se så kommer det in en liten säkerhetsvarning från CERT.se. Vi skickar ut en och annan sådan. Och enligt det här mejlet så finns det en dator eller flera datorer på ert nätverk som vi misstänker har någon typ av smitta, en bot till exempel. Och er IT-avdelning blir lite fundersam och så följer man då kontaktinformationen i det här mejlet och så slår man en pling till CERT.se. Vad behöver vi ha den här gången? Vi behöver inte logga initialt. Tada! För att här har vi fått informationen från, vi har ett system som samlar in information från jättemånga källor och processar det och matchar det mot den organisationsdatabasen vi har. Där vi då kan se vilka datorer eller IP-adresser som är smittade i Sverige. Och då skickar vi ut ett meddelande till de som är berörda. Och det vi informerar om i de här säkerhetsmeddelandena, det är vilken källan är, vilka IP-adresser det gäller, eventuellt namn på datorer som är smittade. Även vilken virustyp man är smittad av. Och sen, om det finns så skickar vi med tidsstämpel också så att det ska vara lättare att söka rätt på det här. Vi har även kontaktinformation om man behöver kontakta oss vidare för att få mer information.
Och det de flesta gör som får de här meddelandena från oss, det är att de blåser burkarna, installerar om och sen så går man vidare. Men ibland kan det ju vara att det kanske är fler IP-adresser eller att man blir misstänksam och vill veta mer. Och då kan vi även ta emot logga för att titta vidare på vad det är som har hänt. Och de här säkerhetsmeddelandena, om ni inte får dem av oss så kan ni kontakta mig och Ami efter. Så kan vi se till att er organisation eller företag också finns med i databasen. Och de här säkerhetsmeddelandena skickar vi ut ungefär 50-100 per vecka. Vi processar miljoner rader av loggar för att få fram den här informationen. Och vi kommer inte spamma er, utan vi har filter för det också. Så att vi skickar bara ut en gång i veckan per IP-adress. Det gäller. Det skulle kanske inte se jättebra ut ifall vi vore en spamkälla. Nej. Tveksam så. Ha. Så för att sammanfatta lite grann om det vi har pratat här då. Det är väldigt många aspekter av loggning som man behöver vara medveten om. De aspekterna som jag tycker personligen att det viktigaste är att fundera lite grann på vad ni faktiskt ska logga. Fundera lite grann på vad i er organisation som är så kritiskt så att ni faktiskt vill veta allting om det. Är det verkligen så att allting som ni har på ert nät är så kritiskt så att ni vill ha all information? Det finns ju de som loggar allt på debuggnivå och sparar i över 5 år. Det finns de som har det behovet. Det finns de som gör det därför att de inte har något bättre sätt att göra det på. Det finns de som gör det därför att man inte har tänkt. Så det man kan rekommendera här, det är väl att beroende på hur er situation ser ut, beroende på hur era kritiska system ser ut, så logga det som faktiskt behöver loggas för att ni ska vara säkra på att ni skyddar er organisation ordentligt. Det kan handla om trafikloggar, nätverk, brandvägsloggar, proxyloggar, lastbalanseringsloggar, beroende på vad det är för något, autentiseringsloggar. Också någonting som kan vara vettigt, speciellt ifall vi pratar intrång. Sen var det ju den där frågan om hur länge man ska spara loggarna då. Hur länge ska vi ha dem kvar? Ja, då är det väl så här lite grann att när ni upptäcker en incident på ert nät, oavsett om ni utreder den själva eller om ni vill ha assistans att utreda den här, så det är sällan som incidenten inträffar samma dag eller startar det samma dag som ni faktiskt upptäcker dem. Vanligtvis så behöver man gå bakåt lite grann i tiden för att få hela bilden av vad det är som har hänt. Och då spelar det egentligen inte så stor roll ifall det är en incident som orsakar utav någon som tänkte busa med er eller göra någonting sånt, eller om det är en incident som har hänt rent tekniskt, någonting som har kraschat. Min erfarenhet från drift på Rikspolisstyrelsen för ett antal år sedan, det är att de vanligaste loggarna som man accessar är de som ligger 2 veckor närmaste tiden, upp till en månad. Den informationen loggmässigt behöver ligga lätt åtkomlig. Och sen så är det väl upp till varje organisation att bestämma hur länge vill jag spara. Det beror på hur mycket disk vill ni köpa. Loggar tar utrymme, så är det liksom. Och framförallt ifall man ska då göra sådana avancerade saker som Cert-SE har. Man har trafikinspelningar och sånt. Det tar plats helt enkelt. Så att maximal tid hur länge ni vill spara loggarna. Ja, varje tid efter så mycket disk ni vill köpa. Eller efter den policyn som ni har, skulle man väl kunna säga. Sista lite grej där som kan vara intressant att veta då. Okej, nu har ni massa loggar. Ni har koll på era loggar, ni har människor som tittar på loggarna. Ni har en incident som ni vill att Cert-SE ska utreda. Hur i hela friden får de över de här loggarna till oss på ett vettigt sätt? Ja, det finns flera olika sätt. Vi är väldigt flexibla med hur man kan föra över loggarna till oss. Det beror lite grann på hur ni vill göra och vad det är för information, hur väl ni vill skydda den. Men vi kan ta emot loggar antingen att vi sätter upp en FTP-server där ni kan skicka loggarna till. Vi kan även ta emot dem via mail, att man zippar en fil eller PGP-krypterar. Vi kan även ta emot loggar via signalskydd. Man kanske inte kryfaxar över loggar, men vi har KSU, krypto för skyddsvärda uppgifter, där man kan föra över i alla fall lite större mängder. Och sen så kan man naturligtvis också komma med en DVD eller ett USB-minne. Det är rätt vanligt att vi får det på USB också. Mm. Ja. Jag tänkte sluta prata om logga där. Jag skulle kunna prata väldigt mycket mer om det, men ni behöver inte få skavsår i öronen utav mig. Det är fler som vill prata. Om ni vill ha kontakt med oss så har ni vår kontaktinformation där. Vi har också kontaktkort till Cert-SE liggande utanför den dörren. Precis, tack.
Vi finns på certet.se, vi finns på 08-numret. Vi har en webbplats där ni kan hitta en hel del information. Och om ni slår en pling på det där telefonnumret som står på presentationen så finns det någon som svarar där dygnet runt. Om det inte är akut så uppskattar vi ifall ni inte ringer klockan 2 på natten mellan lördag och söndag. Men är det så att det är akuta saker så finns det någon som svarar i telefon även då. Så, den ska vi ha. Tack för att ni har tagit tiden att lyssna. Tack för ert engagemang. Skulle vi ta frågorna sen? Vi tar frågorna sen. Okay. Tack så hemskt mycket. Jag måste passa på att göra en liten gallup. Hur många här inne prenumererar på varningar från Cert.se? Hand upp. Ganska bra. Det är inte dåligt. Det finns några som vi kan fånga upp sen efteråt. Ja, jag tror det. Så vi kan ytterligare säkra Sverige här. Vi skulle spämma dem, så var det. Tack så mycket. Då vill jag hälsa